Vad säger ni för något då? Ser jag trött ut? Ja, det kan ni räkna med att säga. Det var en härlig, tuff men hård dag igår i Danmark. Ni ska få hänga med. Jag har ju såklart fotat och filmat lite grann i den underbara lilla byn Helsingör. Ja, det är så att jag var där igår med en god vän, Janne Mandolin. Och vi hade fantastiskt kul. Det har vi alltid när vi träffas. Så att ja, vi hade mycket att snacka om och vi promenerade mycket. Vad sa vi att vi kom fram till? En 13 000 steg eller något? Ja, ja. Nu var det ju pitstops här och där på lite roliga pubbar och så. Det var inte stormigt. Det var fint väder nästan hela dagen. Det var molnigt och lite duggigt när vi kom fram rätt så tidigt. Sen blev det sol resten av dagen. Men av någon anledning så funkade inte mitt ljud på mobilen så bra som jag hade hoppats. Så vissa filmsnuttar har jag lagt in lite musikslinga bara för att den ska vara så trist att det är helt tyst. Och jag sa ju inget vettigt där ändå. Det var ju mest massa skitsnack mellan sådär. Så att det behövs väl ingen turistguide för lilla Helsingör. Men fint som snus är det. Jag har inte varit i Helsingör på 4 år. Vi hittade en fantastisk gammal pub. De rökte som fan nästan allihopa. Bartenden, gubben, är förmodligen ägaren. Han rökte hela tiden. Alla rökte hela tiden. Och det var det som var så kul att det kändes som förr i tiden. Det var liksom tillbaka till framtiden. Det var 80-talet. Det var precis 80-talet. Kommer fram då när vi går in och ser på fotorna sen och går fram till gubben och säger att ja, vi ska ha Topaja och 2 gammeldansk. Tar upp mitt kort där. Han bara, kun cash. Endast cash, sa han. Ja, för fan, gå till bankomaten runt hörnan och ta ut några danska hundningar. Det var roligt. Hans kassaapparat, det var sådana som barn har, när man, eller som man har när man var liten kanske, eller föreningar om man säger. Så här litet silverskrin med nyckel som man öppnar. Så var det tjockt med cash. Snack om rånrisk. Tänk, vad fan är Clark Olofsson? Han hade plockat den direkt och en backbira och sprungit iväg och skrattat hela vägen till nästa tjej. I alla fall, på tal om tjejer, så träffade jag 3 gummor där inne. Den ena hade precis fyllt 40 tror jag, men de andra var väl morsan och någon annan, och de var från Sverige. De intervjuade jag lite och frågade om jag fick filma och att de var med i TV Team Sweden och jag bad dem prenumerera och grejer. De har i alla fall varit på ett häftigt smörrebrödställe. För er som inte vet vad smörrebröd är, det kan inte finnas många där ute som inte vet vad det är, för det är egentligen bara bröd med smör. Men ja, danskarnas version, som är väl i originalet på danska får man ju hoppas, det är helt enkelt oftast mörkt danskt bröd, det vi kallar grovt bröd eller kavring eller åt det hållet. Och de har väldigt speciella danska rågbröd och annat. Och en grej som jag inte ätit på många, många år, som jag aldrig har fått på svenska smörrebrödställen, för de kopierar ju bara och gör så likt de kan, blir aldrig danskt om att ha danska ingredienser till att börja med. Men den här goa med varm leverpastej. Helt uppvärmd leverpastej på en kavring med rödbetor och grejer. Och sen fick vi in en sån här riktig dansk fläskesteg med svålet, ni vet, stenhårt knaprigt på utsidan och rödkål och brända potatisar. Och det var så gott, så gott. Och då var det de här damerna som rekommenderade oss ett ställe som heter Davids hus. Davids hus ligger på Strandvej Helfjäs, Strandvägen 70. Och ja, det var otroligt trevligt här inne. Jag filmade lite grann, fotade lite grann, det ser ni sen. När man träffar en gammal vän och går omkring i Helsingör, eller om det så för den delen hade varit Dragör eller Köpenhamn eller någon annanstans, så har man inte egentligen tid att filma. Men han gav mig tillstånd att filma lite snuttar. Bland annat kom vi in i en fantastisk ostaffär som ni ska få se. Man kan tycka att vad är det som är så speciellt med det? Ja, dels är det hur de beter sig, hur de arbetar, hur miljön är i de här butikerna i Danmark. Och så har de ju betydligt mer fler ostar än vad vi har. Mer fler ostar än vad vi har. Och där finns ju gamla Ole, som det här stället till och med heter. Han heter Ole Jensen, som hade det här från början, tror jag. Jag köpte några Ole, lite parmesanost och lite danska korvar och dansk leverpastej och paté. Det går inte att hitta i Sverige. Det är stor skillnad på Danmark och Sverige. Inte bara det här med regler och lagar och att de har bättre ordning på invandringen och strängare straff och hela den biten. Men man känner det kontinentalt, internationellt. Man är utomlands när man är i Danmark. Det var en härlig känsla. Det var ett tag sedan jag var på tur så här. På vift, som man också kan säga.
Hittade en del gamla ställen som jag varit på förra om åren och en del nyare ställen. Men det mesta är sig likt, även om det finns en och annan nyhet. Ja, så häng med till Helsingör helt enkelt. Det var igår då, fredag. Idag är det lördag. Nu är det ju en underbar dag för mig här. Jag ska bara göra absolut ingenting och kolla på Formel 1 i Monaco. Det är träning idag. Nu här kan man tänka, vem fan vill se träning på Formel 1? Men jo, men det vill jag. Det är väldigt intressant. Loppet är imorgon och då är det elitloppet. Och då är det tennis igen med Nadal, Djokovic och Carlos Alcaraz. De vann ju allihopa igår. Så idag är det också några tennismatcher och lite lugn och ro. Så att så är det med den saken. Men det är mina intressen. Varför snackar jag så mycket om dem? Jo, för att folk har frågat. Vad gör du när du inte jobbar eller spelar in program? Vad är dina intressen? Ja, det har jag nämnt många gånger. Men det är golf, det är tennis, det är fotboll, det är hockey. Men det är när jag har tid med det. Det kan låta som att jag bara tittar på tv hela tiden. Men det är när jag har tid. Jag fick en mail här som jag vill läsa upp innan vi slänger på videon från gårdagens äventyr i Helsingör. Och jag tyckte att den var intressant, men jag kan inte riktigt säga att jag kan fullfölja sista raden. PS, läs gärna upp denna sanning om du håller med. Jag kan inte veta om det här är sant som är skrivet. Mycket av det här känner jag till. Men jag säger så här, det är nog väldigt nära sanningen, för jag har ingen bevis. Så jag kan inte säga att det är sant och anklaga folk. Men jag känner på mig att det här är väldigt nära sanningen om inte annat. Och det räcker för att jag ska vilja läsa upp den. Så tack Magnus för att du har skickat den här mejlen. Och här kommer den. Hej Tim, gillar verkligen dina klipp. Tack och fortsätt. Det vill jag också tacka alla andra för. Fan vad ful den här cykeln är. Ja, jag måste köpa en ny. Jag ska ha en röd, så riktigt ful, så här gay. Ska ta det. Okej. Okay. Nu ska vi se här vad jag skulle säga med det då. Jo, jag får väldigt många mejl och det och kommentarer om att ni gillar min kanal, att den är annorlunda än andras kanaler, att jag inte bara pratar politik och samma. Nej, det gör jag verkligen inte, för det hade varit så jävla tråkigt. Men jag är intresserad av politik och jag följer med de andra kanalerna och själv. Och men jag vill ju som sagt göra mer grejer. Det är därför jag är ute och filmar i naturen och tycker det är kul när ni gillar mina klipp från Danmark och Stockholm och Göteborg. Och när ni verkligen nämner det, då känns det mer värt att filma när man är på tur eller på vift. Och det kommer mer resor framöver kan jag säga. Det är massor av resor på pipen. Det här året kommer bli många, många resor. Det ska bli superkul. Nu ser vi. Jag vill bara nämna hur nivån på utbildning, läs intelligens hos våra politiker är. Ja, nu ska vi se. 1. Stefan Löfven, för detta statsminister, är som alla vet utbildad som svetsare, men gjorde inte karriär. Alltså oduglig även där. Resten är historia. Ja, den köper jag. 2. Anders Ygeman, migrationsminister med ansvar för idrottsfrågor, frågetecken. Vad fan, hänger detta ihop på något sätt? Utbildning är 2-årig social linje med utgångsbetyg 2,2. Smidigt med våra välutbildade makthavare. Jag har ju frågetecken efter betygen, för de känner inte jag till i alla fall. Men jag har ju sagt att det är mobboffer och muppar som är våra styranden. Så jag förvånar mig inte alls om man hade lägre än 2,2 till och med. 3. Annika Strandhäll, numera klimat- och miljöminister, som inte vet hur många kärnkraftsreaktorer som är i drift, utbildas som hårfrisörska. Vad fan, var det hon som klippte Reinfeldt? Ja, vem vet. 4. Peter Hultqvist, han är väl en mupp om någon va? Försvarsministern som gjorde vapenfri militärtjänst. Givetvis kan person som säkert aldrig tänt på en kinapuff eller tomteblås på julen vara Sveriges stora länk inom vårt försvar. Ja, det är skrämmande. Det är rent skrämmande. Isabella Lövin, före detta språkrör för miljötalibanerna samt klimat- och miljöminister. Hennes direkta samband till yrket är att hon innan jobbat som journalist på tidningen Damernas Värld. Vad fan igen? Från inslag om kvinnotrosor och allmosor om hur jävligt svenska kvinnor har det att bli minister. Från, ja. Inslag om kvinnotrosor och allmosor och sen om hur jävligt svenska kvinnor har det till att bli minister. Ja, det är helt otroligt. Jag kan inte liksom läsa det här utan att kommentera, för det är så jävla otroligt. Ann Linde, utrikesminister. Sägs att hon gått på Stockholms universitet, men fan vet. Hon kanske städade toaletterna. Hur kan vi ha en minister som representerar Sverige utomlands, som pratar engelska sämre än en mellanstadieelev? Ja, verkligen. Hon borde skickas på kurs. Det läste jag och hörde någon annanstans en dag. Lena Hallengren, socialminister. Jag vet inte vad covid har med ett piano att göra.
Men hon är före detta pianolärare från Kalmar. Matchningen är ju total. Är det hon som ska sätta tonen i nya apviruset? Dur eller moll, men för helvete. Tänkte nämna lite om Dan Eliasson, denna gigant. Men kräkreflexerna tog över. Så nu måste jag prata med Ralf i toalettstolen. Ralf. Ja, det här är ju mycket man skulle kommentera. Men eftersom det här var skrivet i god ton och lite skämtsamt och roligt i det här fruktansvärda allvaret, så låter vi helt enkelt den vara så där. Jag tyckte den var jättebra. Tack för den. Ska vi se här. Oh ja, då har det ringt och mässat så haft sig. Man hinner inte sätta sig i lugn och ro förrän luren blippar på. Men då är det extra skönt för mig att jag slipper göra något långt avsnitt idag när jag sitter här på Manhattan under min gata. TV-team Sweden Street på Manhattan. Nej du, jag vill inte åka till de här demokratiska staterna. De glömmer säga det på svenska nyheter hela tiden. När de pratar om det här skiten som händer i USA nu. Och det är våld och det har varit det länge nu sedan Trump vann faktiskt 2016. Och det här med George Floyd och de eldar upp alla städer och hittills. Varför säger de inte på svensk tv och radio att hallå där, det är bara i de demokratiska staterna som sånt här skit händer. Sen att det finns en och annan dåre. För det finns ju trots allt närmare 40% demokrater även i de staterna som republikanerna styr. Så det är klart att det kan finnas en och annan dåre med Kalashnikov även där. Det kan man tyvärr inte stoppa. Men procentuellt sett händer det mycket mindre där. Så frågan är, vad hade hänt i Sverige om vi åtminstone bara fick bort S? Det är den frågan jag ställer mig. Blir det bättre överhuvudtaget med KD, M och SD? Och vad har vi annars för val? Att supporta AFS och knapptryckarna och då ta röster från SD, som jag säger, för att SD, KD och M är lika dåliga som S. Ja, det är frågan. Och det är flera månader kvar. Man hinner ändra sig 4-5 varv säkert innan dess. Nu ja, happy Saturday på er allihopa. Nu drar vi till Helsingör. Tycker ni inte det? Ska ni få se några småbitar. Inget jättespeciellt, men en härlig känsla att vara utomlands, även om så bara över sundet. Och ja, det dunkade härligt i hjärtat igår. Det var frihet på ett annat sätt än här i alla fall. Så kände vi. Peace, love, and understanding. Så här ja. TV-team Sweden i Danmark, fattar ni väl? Ja, det kommer med sen. Tjena. Ja, vad fan sa du, mandolinen här i Danmark? Är det fett med lite Guinness och gammeldans? Vi tycker det är my, my gott. Ja. Ja, vi är på tur, vet du. TV Team Sweden är på turné här i Helsingborg. Skit, två skitiga gubbar, goa gubbar och fina tjärnar. Vi ses, hej. Ja, det är fint i Danmark. Dejligt i Danmark. Jag filmar inte på er, så ni behöver inte oroa er. Jag tyckte bara stället var helt fantastiskt. Jag frågade, får jag filma? Sorry att ni är stackars svenska. Så tänkte, vad gör ni här förresten? Samma som du.
Men det är ett fantastiskt ställe. Får jag lov att filma min kanal? Min YouTube-kanal. Var kommer ni ifrån? Sverige. Ja, var är ni i Sverige? Ja, vi är utspridda. Hittar ni det här stället ur av en slump? Eller var det? Jag bara... Känner till. Oj, det är helt fantastiskt. Jag sa till min kompis Janne, vilken fantastisk kassaapparat. Han sa bara, kund cash och så fick vi gå till bankomaten. Har ni något favorit som Örebröställ som vi, för vi är hungriga som fan, men vi vet inte, vi vill inte vara på torget, vi vill ha något så här lite annorlunda, danskt, jävla fint. Inte lyxigt, men gammalt, härligt smörrebröställe. Davids hus. Davids hus? Var ligger det? Nästan nere vid stationen, bara första tvärbaten. Det är också sånt här gammalt ställe. Är det rakt ner mot båtarna? Är det mot båtarna? Är det ner så och sen höger eller ner så och vänster? Nej, höger får det nog vara. Ner och höger. Men det heter Davids hus. Ja. Det rekommenderar ni. Jag tror att vi ska visa den. Ja, jag ska kolla. Absolut. Här är kassaapparaten i Helsingörs coolaste ställe där man får röka allt vad det går. Är det från det stället? Ja. Får jag ta det? Ja, tar du det. Tack så jättemycket. Får du hitta dit? Tack så mycket. Det här är TV Team Sweden. Jag har träffat tre härliga damer i Helsingör som hjälpte mig hitta en fin restaurang. Glöm inte att prenumerera på min kanal. TV Team Sweden. Ett underbart ställe som heter Davids hus i Helsingör. Smörrebröd restaurang från 1694. Va? Kolla in här. Det här är ju helt underbart alltså. Här sitter vi och har käkat varm leverpastej med rödbetor och vi har lirat in en, vad heter det, fläskstek på danskt rågbröd med rödkål och svål och grejer och helt fantastiskt. Och pubben vi var på innan här som ni ser, det är en sån här riktigt gammal dansk pub utan käk. Man bara dricker bira. Alla danskar kommer in och dricker en gammeldansk och en bärs. Det är dags för en väldigt speciell ostbutik. Kolla in. Lynhjems efterträdare Olle Jensen. Kolla.
Här skålas det. Det vinglar som fan idag. Det är lite blåsigt. Lite vänster, höger, babord, styr, upp och ner, upp och ner. Oj, oj, oj. Man blir lite sjösjuk här i barstolen faktiskt. Jesus. Tur man har en barstol som snurrar den här gången, så behöver ni inte skylla på mig.